Vikings webb-tv presenteras av Grattis vardag. Vikings webb-tv efter 1-3-förlusten hemma emot Halmstad. Jag har Robin Larsson med mig här. Ska vi se om han kommer in också. Så, hej Robin. Din första match efter en lång skadefrånvaro. Hur kändes det för egen del där ute? Ja, helt okej. Okay. Jag är ett seger. Det känns som jag får kämpa rätt mycket för att bara ta mig framåt. Så. Men det blev väl bättre och bättre. Annars för laget så såg det väl så där ut får man ändå säga idag. Ni kommer i underläge i första perioden och sen har ni jobbigt för er att ta er in i matchen. Och första målet kommer inte för er än det förrän med 4 minuter kvar ungefär. Vad är det som låser sig idag? Nej, alltså jag tycker säkert gå ut och göra en samlad insats, men jag tycker de är mycket hetare än oss över hela banan. Så det är inte så mycket att säga om, jag tycker de är ett bättre lag än oss idag. Och målskyttet har ju varit problem tidigare, det känns fortfarande som ni har svårt att skapa riktiga chanser. Vad tror du att det beror på? Nej, alltså vi måste ju in i skiten lite mer. Vi måste in där det händer. Vi är lite mer, vi åker hellre en extra svängen och går rakt på mål och gör det skitgörat. Tight serie det här. 3 lag går till negativ kvalserie. Och nu hamnar vi lite efter redan i början här med en förlust idag. Möter ni Borås borta på fredag. Vad tror du inför den matchen? Nej, alltså jag tror det är många som kommer vara revanschsugna, så jag tror vi kommer bli en bra match från vår del. Om Borås ska ta poäng så får de kriga hårt. Vi tackar så mycket. Kul att ha dig tillbaka och lycka till på fredag. Tack.